Releasingsignalen på Hedemån 1. Avslutspel och gränsfinal. Helsingborg mot KA 1 på Island. På redan 2 så tittar vi på pojkar 16 i avslutspel och en älskar. Svenska Lysersson i utgångar tröjor och norska Elverum gör hoppboll i start. Svarnarna leder punkt 2. Så är det isländska laget KA1 som är i ledning med 4 mål mot Ove Helsingborgs 1 mål. 4-1 på bana 1. Svenska Lysekil HK i vita tröjor och norska Elverum IL hoppboll i svart. Och det är morgonen som leder med 8-3. Halftime är ett skeden tur arena. It's boys 16, a playoff round of 16. And it's
Swedish team loses in Rockport in White Tops against the Norwegian team Elverum India Wolf in Black Tops. The Norwegians are leading 8-2. We have Colin to run. We have K1 from Iceland in lead. Jag söker efter Patrik upp och lämna en like. Eller varför inte bli en ny följare på våra sociala medier. In och följ oss på Facebook, Instagram och TikTok som sagt. Vi finns under namnet Patrik. You know who you can follow us on social media? You can follow us on Facebook, Instagram och TikTok. Search for Patrik. Give us a like. Och vi kanske ser när A och B-finalerna spelas i den här arena. Då kan vi se hela spelschemat i appen Partille Cup eller på hemsidan partillecup.com. If you want to know when the finals are played tomorrow, you can look in our app Partille Cup. You will find out the, all the information. You can also find it on our website, patrikcup.com. Swedish team, Lysersund Hockey, and
Welcomes. And Norwegian team, Elvira Mia Holmboll. Black Tops. And the Norwegians, Norwegian. Så är ställningen 8-7 och det är isländska KA1 till ledning. 8-7 är ställningen på bana 1. Och här på genom 2 så leder norska Eldrum i en handboll. 27 över svenska Lysekil.
Och det var första halvlek för att spela på Hedenbana 1. Och det är en isländska 2-1 som är i ledning 9-8 mot svenska UV Helsingborg. Halftime at court number one. And we have KA1 from Iceland in lead, 9 goals, and UV Helsingborg 8 goals. Och här på bana 1 så är det pojkar 16 som spelar. Det är avslutsspel. Det är åttondelsfinal. Lina är Lottens vinna. Och det är samma som vi gör på bana 2. Vi spelar avslutsspel åttondelsfinal, pojkar 16. Det är Lysekils HK i vitt och Sverige. Som möter norska Elverum IL Håndboll som spelar i svart. Och ställningen är Lundahl 9 till Norra. Thank you.
Där är man till slut på bana 2 här på Heden Arena. Och det blir norsk vinst, Elverum vinner över Lysekils HK med 16-10. Och vi önskar Elverum lycka till vidare i kvartsfinalen i Atletik 2022. Och för bana 1 så är det fortsatt spel. Vi har isländska K av 1 till ledning. Då är det 10-9 i ställningen. Final score at Heden Tube Arena between Swedish team Lysekil HK at Norwegian Elverum IL Handball. Norwegians won 16-10. Och då tittar vi på dagens sista match här på Heden 2. Pojken 18 avslutspel. Det är åttondelsfinal mellan svenska Önnered. Önnereds folklopp i Grönt och schweiziska HSG Nordvest 1. Och den skapar kvart i, det vill säga han går ut med nu vill vi att han ska gå igång på bara 2. Next game here on Heden 2 Arena. It's boys 18, A playoff. Round of 16 between the Swedish team, Önnered HK in green tops, and HSG Nordvest from Switzerland. Starting time at 4:08, 19:35. Så är det isländska K1 som uttakar ledningen till 1-9. Thank you.
Det var matchen igång på gången två här med pojkar 18 avslutspel. 18 i final mellan svenska Hamlet 2K och svenska HSG Nordväst. Där går Hamlet 1-0. Och på gång 1 så är det 8-1 final i avslutspel för pojkar 16. Isländska 2, 1 i ledning, 14-9. Till 16-9. Hansered rökar på ledningen till 4-0. Vi ett reduceringsmål av
av Svetsarna till 4-1. Vi tittar alltså på pojkar 18, avslutsspel, 8-delsfinal här på redan 2-arena. Mellan svenska Brönnered i grönt som leder 4-1 över schweiziska HSG Nordväst. Och på gång 1 så är det 8-delsfinal i avslutsspel, pojkar 16. Här stämningen är 18-11. Det är isländska 2-1 i fortsatt på ledning på banan 1. Boys 18 in playoff. Runners 16. The Swedish team under the local Utops and Swiss team HSG or best in black. And the game is over. It's called number one.